Kan vuxna gråta? Ja. Ja, jag, det kan de göra. Ja, visst. Ja. Okej, på vilket sätt då? Att han lär barnen bra. Okej, vad har du lärt dig? Hur man dribblar bakom ryggen och mellan benen. Yes. På vilket sätt då? Han är sträng. Alltså sträng. På ett bra sätt, för han vill ta oss till NBA. Okej. Okay. Ja. På vilket sätt då? Han lär bra hur vi ska göra. Okej. Okay. Ja, han visar oss hur man gör mål och sånt. Ja. Och han lär ganska mycket. Har du lärt dig mycket? Ja. Okej. På vilket sätt är han mer bra tränare? Att han är noga med vad han lär. Och ibland gör han roliga lekar med oss. Han är bästa tränare. Ja. På vilket sätt då? Alltså, han är bra, men han är inte så bra när jag kan breaka honom. Du är ankerbreaka honom? Okej. Sätt då? Ja. Okej. Okay. Är han sträng ibland också? Nej, inte så mycket. Inte så mycket? Okej. Okay. Ja. På vilket sätt då? Att han låter oss göra grejer. Okej. Okay. Är han sträng ibland också? Ja. Berätta. Oj, vad svårt att berätta det. Jag vet inte hur jag ska berätta det. Okej. Okay. Tycker ni att han är snäll? Jo. Ja. Väldigt snäll. Är han sträng ibland då? Ja, det är han. På vilket sätt då? Berätta. Han säger till väldigt skarpt. Ja. Han pushar oss. Han får upp på oss. Han tränar oss. Han får upp oss till högsta nivån till. Okej, okej. Vi kanske skulle sätta en tröja om vi ska säga: kom igen, sätta nästa gång. Okej. På vilket sätt är han sträng då? Han är sträng att vi ska göra det. Om vi inte gör det, då kanske vi får göra en steg eller straff. Okej. Ja. Så vi fram våra bollar och så gör vi tre armhävningar på bollen. Böj armarna, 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 böj armarna
Tror du han blir en bra pappa? Ja. Okej. Okay. Tror du han blir en bra pappa? Ja. Okej. Okay. Hur bra? Väldigt bra. Okej. Okay. Riktigt bra. Tror han blir bra pappa? Ja. Har ni bra, några bra tips på hur han skulle kunna bli en riktigt bra pappa? Hur många barn tror du han får? Två. Två stycken? Ja. Okej. Okay. En tjej och en kille? Ja. Okej. Okay. Hur många barn tror ni han får? Två. Två stycken? Två. Eller en. Ni är helt överens? Ja, två. Okej. Okay. Två eller en. Så om ni får bestämma hur många barn får han, så hur många skulle ni bestämma? Bestämma. 25. 25? Ja. Jag skulle 25? 25! Okej, 25. Två. Okej. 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 Två. Okej. Okay. Enligt föräldrar så verkar barn vara väldigt viktiga. The mountains too high for you to climb.